Jaha, du har boink. Nej! Skött. Det är jätte... Så du är hobby? Ja, men det skulle jag inte säga. Aj! Nej, han var! Du fell for it again! Nej! Jag har någonting, men jag vet inte vad det är. Ja, du har det. Shut up. Te. Aaaaaah! You scared me. Jag är heavy med knife. Hjälp. Nu förstör du för oss, Gustav. Okay, hela ska... Crit Rocket. For shame. Low loading materials, advanced weaponizer, sickle sniper. Jag äter min macka med så jag joinar. Va? Jag tänkte jag bara macka. Hej. Then I was told we would be fighting men. What? Du kommer aldrig kunna hitta mig. You'll never find me. Här var jag. Oh, jag fick en crit. Crit rocket, ja. Una di papa. Una papa. Aj, yeah! Jag skulle kapa ditt huvud. Här, bara. Ja, men vad är det här? Smatt, där gör jag åt det. Jag skulle ju skjuta han i huvudet. Nej! Nej! Vad läskigt! Nej! Oj, nej, vänta lite nu. Det där var läskigt. Gud, vattla. Jag hade käkat fiskkaka. Jag åkte. Jag åkte det också. Va? Alltså det ser ut som att jag borrar just nu, eller fäpar. Aj! Jag sa ju det. Okej, jag bara har varit en homebreaker som jag kan använda. Melee-fight, box. Okej, melee-fight. Okej, melee-fight. Ah, jag fick en lag-spike då. Va? Alla hatar dig, Jakob. Alla hatar dig.